Välkommen till en enkel presentation av hur spelet i laboration 2 kan se ut när ni är klara. Vi startar spelet. De här eldarna rör sig här slumpvis. Vi ser att de är mycket snabbare än isen. Vi kan skjuta iväg is mot de där eldarna och fånga dem under en kort stund. Och är det så att vi springer på dem medan de är isade så kan vi försvinna dem ur spelet. Hoppsan, där höll det på att gå illa. Och det är också, precis som det står i instruktionerna, mycket enklare om ni sätter väggar även ute kring alla kanter. Då blir det mycket lättare att sköta förflyttningen av de här eldarna. Du behöver bara ta hänsyn till att de inte kan gå in i de här väggarna och inte att de ska ta hänsyn till där spelplanen slutar. Och är det så att vi springer in i en eld så dör vi.